Men fy fan, vad törst du är. Men det här går ju inte att dricka. Ja, kom in. Ja, vad skulle du visa då? Jag ska visa hur dåligt vattnet har blivit här i New York. Mm. Se här. Nej, men det här är vattnet vi dricker. Här. Oj. Oj, oj, oj. Och vad kan det här bero på? Hur gör du? Vad tror du som förorenar vattnet egentligen? Men det måste ju vara att det är dåligt miljötänkt där i Catskillbergen. Men det måste det ju vara. Ska vi inte dra till Catskill och kolla vad som är fel? Jo, vi gör en dokumentär! Vi drar upp till Catskillberg och filmar och kollar vad som är fel! Men det är klart, vi måste kolla vad som är fel! Nu är vi tillväg till Catskillbergen för att kolla på vattnet där. Ja, vi är alltså på väg för att kolla på vattnet där. Nu är vi tillväg till Catskillbergen för att kolla på vattnet där. Ja, vi är alltså på väg. Turn it off for fuck's sake. Ja. Nu har vi kommit en bit på väg kan man säga. Vi är jättenära Catskillbergens vatten. Jag till och med ser det här. Så, ja, ni ser att de har börjat bygga en massa med hus här också. Jag kan filma husen här. Det har, ja, det är fin miljö här. Många vill ha hus. Miljön försämras. Ja. Hej då. Hej, nu har vi kommit till Catskillbergen. Här har vi en farm. Vad fan är det där? Hörru du! Vad gör du för någonting? Sluta med det där! Vad gör du? Vad gör du? Du din jävel, vattnet blir allt sämre bara för du står här och häller i jävla olja eller vad fan? Jag bryr mig inte om er! Jag bryr mig inte! Exempel på exakt såna som förstör vattnet i New York. Vad fan är det? Det är ju fan samma god igen! Du! Din jävla! Vad fan gör du så igen? Vad gör du? Idiot! Hörru, förstår du inte att djur och växter också bidrar till ett bättre och fungerande ekosystem? Jag bryr mig inte om ett ekosystem! Nu orkar jag inte med de här miljöboarna längre. Nu går vi och letar efter någon riktig miljöhjälte här som odlar ekologiskt.